Tio kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Start i vänster 6 till höger 5, 50. Höger 5 över krön, 60. Vänster 5 minus i sänka till höger 5, halvlång över krön, 150. Höger 4 plus till krön, höger 5 minus, 100. Så 100 förbi vägskäl, höger 5, 60, vänster 6, 50. Varning, höger 5, nyper, över krön, smalt, 60. Höger 4 upp till vänster 4 plus över krön, 40. Kort vänster 4 plus över krön, sten ytter, Kings, 60. Och kort vänster 4 plus 30, sen upp, sen upp höger 2. Höger 2, 30. Sen vänster 2 minus över krön, 80. Och var dubbelvarning, lyft omgående, vänster 3 plus lucka. Vänster 3 plus lucka, 40. Höger, vänster 5 över lyft. Vi har höger 6, 50 och öppen höger. Plus 30. Vänster 3 plus nyper över krön, varning smalt. Höger 50, sen vänster 2 plus. Höger 5 minus över krön, 40. Vänster 4 plus förbi vägskäl, upp 80. Höger 5 över krön, omgående vänster 5, nyper 4 plus, trångt. Höger 4 plus, ner nyper minus, till vänster 5 minus. Halvlång nyper över krön, i höger 6, 30. Sen höger 3, här. 30. Vänster 4 minus 50. Lyft 40. Höger 5 minus 40. Vänster 5 minus 80. Varning, håll vänster över krön, omgående höger 2 plus, sten inner, här. Till sen vänster 2 plus över krön, smalt, 50, krön i, hög, kort höger 3 plus trångt, 80, vänster 3 minus till höger 4 minus nyper 3 plus över krön, 100. Sen vänster 2 plus till höger 6 i krön, ner 50, kort höger 4 plus 40, vänster 5, 40 och sen höger 2. Sen höger 2, vänster 5 minus 60. Kort höger 6. Höger 2 minus, öppnar och nyper 1, 50. Vänster 2 minus över krön, 60. Och sen höger 2 till vänster 4 öppnar över krön. Över krön öppnar, 40. Kort vänster 4 plus över krön. Och höger 2 halvlång, 30. Vänster 5 halvlång öppnar, nyper över krön. Till höger 4 plus. Och till vänster 2 plus. 50. Höger 5 minus, 50. Kort höger 5 minus över krön, 100. Vänster 6 är krön, omgående höger 5 minus, varning till vänster 3 minus, smalt. 40 krön i höger 4 till vänster 5 minus över krön, nyper något, omgående höger 3, smalt. 150. Varning lite krön till kort vänster 4, trångt 30 och höger 2 minus. Höger 2 minus. Till krön, varning sen vänster 2. Ner till höger 2 minus. Kort vänster 4 och höger 2 till vänster 5 minus. 60. Vänster 3, 50. Kort vänster 5, 50. Sen vänster 2 plus i vägskäl över krön. Till kort vänster 5. Till höger 5 och 80. Vänster 5 över krön. Till sen höger 3 minus sten inner.
Vänster 2 minus plus kinks. 60 vänster 4 plus 60 vänster 5 minus. Extra lång över litet krön 150. Krön 150 och höger 2 plus 150 och höger 2 plus. Höger 2 plus upp till höger 2 minus. Höger 2 minus vänster. Minus 30 och höger 2 plus till vänster 2. Till vänster 2. Och höger 3 plus 40. Höger 2 omgående öppen vänster 1 över krön. Öppen vänster 1. Höger 2 minus öppnar. Oj. Till vänster 2 minus runt lada. Sten inne till höger 3 plus över krön. Vänster 4 kinks 100. Höger 2 minus över krön i vänster 2 halv lång. Krön till höger 2 här nyper